precis klättrat upp för en vägg här. Hur kändes det? Som jag skulle dö. Är det läskigt att klättra? Ja, första gången så nära att jag trillade ner. Vilken föredrar du utav de här bumlingarna? Den här som jag klättrar ner på. Varför då? För den här är ganska lätt. Vad är det svåraste med att klättra? Hitta bra balans och det. Att få bra grepp. Vad är det roligaste med att klättra? Att man klarar det. Utmaning för sig själv. Men det är inte läskigt att vara så högt uppe sen då? På vägen ner, om man inte kan vägen ner så, jo. Och är det klätterväggarna som är roligast eller är det något annat? Jag gillar fotboll så vi hade tänkt gå bort dit sen. Brukar ni hänga här ofta? Ja, ibland faktiskt. Vad brukar ni göra här? Hoppa. Fett chill. Riktigt bra. De utvecklar.